damer på matta nummer 3. Den går mellan Louise Sondlo från VBC i blå hörna och Jennifer Pettersson från Hilti Stockholm i röd hörna. Samtliga finalmatcher kommer också kunna ses på kimora.se. Kom igen! Bra jobb! Ja, en halv del, den andra handen måste också bli.
Stockholm, och i röd hörna har vi Andreas Lövgren från Giltig Uppsala.